Då ska jag lösa det här med hjälp av ett digitalt verktyg. Så jag tar och startar GeoGebra här. Och så sen så sätter jag från 1 till 100 som en integral. Jag tar och flyttar lite grann här så att vi kan se lite grann i alla fall i början här. Och så väljer jag INT. Och så sen väljer jag integral och så sen funktion från till så där. Och eftersom jag nu har definierat den här funktionen som f av x så kan jag bara skriva f parentes x här. Och så sen gå på andra sidan kommatecknet och sätta en etta. Och så sen sätta 100 Sådär. Och så trycker jag enter. Så. Då får jag integralen och om jag tittar på grafen här så ser jag att den blir skuggad och jag får ett värde. Jag får också värdet här 2,97. Så jag sätter här då ungefär 2,97 blir svaret. Så svar integralen blir 2,97 om man skulle vilja skriva så.